Tjena YouTube, varmt välkomna tillbaka till garaget. Idag ska vi ta en titt på Call Racings omtalade billiga premiuminsug. Ja, jag står här nere vid min svets- och svarvhörna med Call Racings billiga premiuminsug. Och innan jag sätter igång dagens video vill jag bara påpeka att jag har inte fått det här insuget och jag har inte blivit ombedd att säga någonting överhuvudtaget, utan det här är liksom direkt ifrån mig vad jag tycker och tänker. Och läser man på internet och Facebook-forumstrådarna så finns det väldigt mycket sagt om de här insugen. Och innan vi fördjupar oss mer i det här så tänkte jag bara nämna lite snabbt vad som står på Call Racings sida. Det står till exempel att detta är ett enklare, ett billigt premium. Och man ska kolla upp så att det inte är några spåner i och så vidare. Och detta är inte för en seriös motortrimmare. Och jag kan ju verkligen inte kalla mig själv för seriös. Utan vi bondbygger det mesta. Och det står även att det är väldigt bra att ha kunskap i svetsning då de här inte passar sådär himla bra i bilen, så att man får bygga om och greja lite. Och alldeles strax så kommer både Barno och Johan rulla in här i verkstaden, så jag tänkte jag passa på att spela in introt innan de kommer, innan det blir för mycket buller och bonk här. Och nu undrar ni varför jag har varit och köpt ett sånt här insug. Och det är helt enkelt för att idag har jag och Barno avsett tid för att bygga ett helt eget premium, hade vi tänkt att gjort. Bara för att få lite mer erfarenhet i att svetsa aluminium och hålla på och greja. Och jag har beställt väldigt mycket rör och aluminiumplåt ifrån vår smed här i Habo. Men jag fick inte det levererat innan helgen. Och detta hade vi planerat att vi skulle göra. Och då kollade jag runt lite och hittade den här billiga premium. Ja, byggsatsen får man nästan kalla det då ifrån Call Racing. Och billigt är det ju definitivt. Så då tänkte vi att då tar vi det här och så provar vi att bygga och se vad vi kan göra av det här. Innan Barno och Johan kommer så kan jag ta fram kameran här och så kan vi ta en liten titt på det. Det här premiumet kostar cirka 2000 kronor. Och det går få detta ihop. Oj. Det går få det ihopsvetsat och det går få det i två delar så här. Och när jag har tittat lite på det här så tycker jag i alla fall att den här delen på premiuminsuget ser faktiskt väldigt bra ut. Det är väldigt tjock gods i flänsen. De här rören här är väldigt tjock gods. Och även den här plattan här är ju tjock gods. Så här känns faktiskt som riktigt rejäla grejer. Perfekt om man vill putta vidare i och kanske ha och svetsa i. Och det står ju även på Call Racings hemsida att på just Volvo 240, om man sätter det här premiuminsuget i, så har man 5-10 mm mellanrum upp till huven. Och det är ju inte acceptabelt. Du kan ju inte ha ett fjäderbenstag eller någonting. Så det här kommer vi få kapa och svetsa om. Så det är lite vi kommer greja med idag. Och det här insuget går även få ihopsvetsat. Så då när man köper det så är det ihopsvetsat. Så här. Och jag vet inte alls hur detta passar till exempel i en 940 eller en 740. Men i en 240 så blir det i alla fall inget bra utav det. Och tar vi en titt på själva premiumdelen här. Så det är väldigt tunt gods här. Det är, jag har inte mätt här nu, kanske skulle ta det gjort det, men jag skulle gissa på att det är en millimeter. Ja, jag hade helt fel. 1,7 millimeter visar skjutmåttet. Och det här materialet jag själv har beställt ifrån våran smed i Habo har jag beställt i 4 mm plåt. Aluminiumplåt.
bara tycker jag att nämna är, även när vi ändå pratar om Call Racing, det är ju att de har faktiskt ett sånt här race premium som jag har hört väldigt bra om. Och det kostar ju betydligt mycket mer än den här, det här enkla. Men jag tror vi kan ha roligt med det här, bygga något häftigt av det. Det kommer kanske se ut som någonting Frankenstein har tillverkat när vi är färdiga med det. För varken jag eller Barno eller Johan är direkt erfaren av att svetsa i aluminium. Men för de här pengarna så tror jag vi kan ha kul och få till någonting ganska så bra i alla fall. Så det är vad vi kommer syssla med här idag. Eller idag säger jag, det här kommer nog inte bli färdigt idag, utan den här videon kommer nog utspela sig under flera dagar, skulle jag tro. Och så även säga det innan vi stänger av här och hoppar vidare, är ju att jag har beställt grejer för att kunna bygga ett eget premium helt ifrån grunden. Så det kommer även en video på det framöver. Så, hej! Hej! Nu är alla på plats. Nu får du ta fram och bara titta på insuget, Johan. Är du säker? Ja, jag har fått stoppa han flera gånger. Han har stått allt på. Han likadant som när vi var hos Dan. Ja. Ja, men vadå då? Sånt här är alltid spännande. Har vi då ett premiumsug från KL? Ja. Ja. Det är ju lite tunt, va? För ladda 3 bar. Lite kanske. Ja, det är väldigt mycket för tunt. Men de här är ju... Det här är ju... Ja, det är faktiskt... Det är ju en gjuten del så. Ja. Så, till nästa... Jag har redan sagt i introt att jag har beställt grejer för att vi ska bygga ett insug från grunden. Men det är ju fan snudd på fan värt att bara köpa den här delen. För de säljer ju denna löst. Mm. Och så bygger resten själv. Oh ja. För det här är ju 10 timmars jobb. Mm. Och den här är ju inte dyr ens en gång. Nej. Den är ju fan billig. Och nu måste vi ju bygga om detta lite. Ja. För vinkeln är ju fel mot motorn. Mm. Och jag nämnde ju det tidigare att sätter man detta insuget som det är, så har man 5 mm upp till motorhuven på 240. Så hela skiten måste vinklas ner så här. Rätt så mycket. Såg man inte tål i huvuden då? Nej, inte om man vill ha fjäderbenstag också. Men så vi skär det där och vinklar det här vid redan. Jag tror inte det är en bra idé. Jag tror vi får kapa här. Jag tror att det är den bästa idén. Kan du inte planfräsa lite snett då? Liksom 2 mm här väg gör ju rätt mycket längst ut. Ja, fan. Det gör det faktiskt. Ja, du är fan jävligt rätt i. Det har jag inte ens tänkt på. Det skulle vi ju faktiskt kunna testa. Mm. Liksom 2 mm där. Det händer rätt mycket där. Längst ut. Jag antar ju att det här blir den högsta punkten. Så vi tar en bricka eller någonting? Och som KL skriver på sin hemsida, så är inte detta för någon seriös trimning. Utan det är precis vad vi ska ha det till nu. Göra någonting för skojs skull. Och där har du faktiskt jävligt rätt i. Plåna var där nere. Mm. Men jag vet inte fan om vi ens kan ta... 2 mm. En sån bricka 1 mm. Mm. Lyft. Det rör sig rätt mycket där uppe, va? Det gör du. Det har ingen vinkel eller någonting vi kan lägga på bordet. Så vi ja, kan vi får plocka fram och hitta på någonting. Ja. Det jag tänkte är bara spontant. Först för att här vill man helst inte vara klabba. Nej. För att här är det ändå vettigt svetsat ju. Mm. Och jag kan inte göra det bättre själv. Men det jag tänkte är att om man tar på denna sidan här, typ sätter upp den i fräsen och kör ner en pingfräs här eller någonting, eller tigersågen eller någonting, och såga ut som en tårtbit eller fräs och sen bara böja ner den och så svetsa igen det. För detta borde vara ganska så lätt att svetsa i och med att det är så grovt. Mm.
Men frågan är hur det är att böja den när det är gjutet så. Ja, men om man fräser så man bara har överdelen kvar. Mm. Ja, men det kommer ju spricka. Tror du det? Ja, det är ju gjutgods. Det tror jag mest på. Fräsa på flänsen. Jag tänkte först att man kunde gjort en egen liten distansfläns. Ja. Och fräs den rätt mycket då. Men då, det finns ju rätt mycket material att kunna göra det själv. Bara dra av lite på denna. Ja, det känns ju faktiskt som en rätt vettig idé. Sen vet jag inte varför de har de här. Det är ju för de här vattenkanalerna. Ja, de behövs ju inte ens. Nej. Men det kanske stadgar lite. Det kan faktiskt vara så. Ja. Ja, men jag tycker vi kör på en fräsning och ser hur det blir. Vi ska mäta in här lite och se hur mycket vi behöver fräsa om för att börja ner det. Det har inte ens reflekterat med alls. Nej, det var Berno. Han gillar vinklar, det vet vi. Ja, det är klurigt med vinklar. Men en idé jag hade först också, det var att man ska ta av typ. Om man kan ta någon centimeter in här. Och gjort så. Det blir lite vinkel, ja. Ja. Vi kanske får göra båda delarna. Ja, det är faktiskt en bra idé. På hemsidan står det att när huvuden är stängd på en 240 och den sitter ihop som den gör, då har du 5-10 mm upp till huvuden. Ja. Och så, här har du ju... Ja, så att alltså, vi snackar ju alltså typ fan 10 cm helst jag skulle vilja ha ner det. För att ett sånt här fjäderbenstag skulle jag vilja ha. Och det kanske jag inte har sagt innan. Det här insuget som vi inte har till den här bilen. Det duger jättebra med det här e-insuget som sitter på. Utan det är för skojs skull. Det är till, good quality. Ja, det är bara för skojs skull till nästa bil vi ska ha dörr på. Eller oss själva, det vet vi inte. Ja, vi har inte bestämt oss. Nej, men ett fjäderbenstag skulle jag vilja kunna ha. Så då måste vi ner mycket. Ja, men sen så bara frågan är hur mycket, för då är också den här. Ja. Eller smalnar av så mycket så att den går förbi. Den kommer nog inte dit. Tror jag inte. Nej. Så jag rullar fram ett block och så slänger vi på en topp på det blocket. Det så, ja. Så har vi ju någonting att... referera på. Ja. Så nu har jag fått fram ett gammalt block här. Eller gammalt. Ja, det är ju som bilen byggdes. Ja, och en topp. Jag dråter där jävlarna. Ja. Det räcker ju. Ja. Nej, det blir för många där. Men. Så. Vi kör på det, Mackan. Ja, så får vi väl försöka få den i samma vinkel som den motorn är. Yes. Om vi kan räkna ut. Ja, det ligger nog lite överallt. Det ligger lite överallt. Jag kan tro att du håller på med rörelsen. Vi ska kolla angeln här. Ser du bubblan? Ja, den är fan rak. Ja, den är nästan rak. Bubblan är lite för mycket däråt. Ja. Framifrån. Sätter vi på det locket. Nej. Stanna, rör inget. Där. Så ja. Är vattenpassad åt rätt håll nu? Du, är det verkligen rakvatten i detta? Ja, det är snedvatten i den. Ja, jag ser det. Jag får bara skungen. Ja, men det locket satt inte på det lite. Ja, det kan faktiskt vara betydelse. Ja, jag ska hämta två skruvar så drar vi. Ja, men vi måste nog dra åt de 13 skruvarna med uppe på. Men det gör vi. Hippa. Det här kan aldrig sluta väl alltså. Nej,
andra toppen målade där, som var i väldigt bra kondition här, va? Ja, det är denna toppen Dan har stått och jobbat på. Ja. Jag har en hel pall här borta med topplock. Men de är inte rena. Jag vill inte sätta en smutsig topp på ett... Då ska vi ha 10. Rent, nyrenoverat block. Vi behöver 4-10 stum. Ja, jag fixar. Perfekt. Ja, men det är inte rätt. För jag visste. Nej, bubblan ligger lite över på i bilen. Inte när jag mätte. Då var han precis på det svarta sträcket. På bilen? Ja. Kom hit då. Vi mäta 3 gånger. Ja, vi är inte överens förrän det här är rätt. Nu ligger han ju... Nu är han ju åt fel håll. Bubblan ligger ju mot insuget. Så var han inte när jag mätte precis. Ja, men står inte men på bilen. Hänger ju inte på bilen. Det gör du ju. Hela din andedräkt hänger ju här. Så var den inte när jag mätte precis. Alltså, nej. Den hänger nog lite på lyften också. Men det börjar ändå bli hyfsat. Ja, men vi kör med att den är så var i vattenpass. Och då borde vi kunna räkna ut hur högt upp är in det intuget sitter. Jag vet inte varför jag satte dig i loppet överhuvudtaget. Så nu räknar vi ut hur högt upp det intuget sitter. Och det får vara maximum. Ja. Det får vara max höjden. Det är ju maxhöjden. Ja. Och hur gör vi det? Det vet man. Jo, det vet jag visst. Ge mig en tumstock. Jag ger han lite tid. Jag hjälper dig om du får problem, Johan. Jag tänker så här, Marcus. Ett ställe som man alltid är lika hög på. Du där. Ja, så lägger vi något platt vi tar, på ut här. Vi har vi den aluminiumgrejen på den motorn med? Det har vi ju. Mm, ja. Då ska det vara 30 cm ifrån motorblockskanten. Nu ska jag ha en sån här rak linjal här. Ja, men han ska vara 30 cm ifrån den här upp. Varför inte överstiga det sträcket? Rakt upp ståendes. Är det 30 där eller? Eller är det under till och med? Ja, det är runt 30. 29,5 ja. Vill jag ha det till. Ja, då kör vi 29. Då har vi ytterligare lite. Ja, och... amen. Bonus 29. Ja. 29 cm. Ifrån den kanten. Vi har mätt under den aluminiumdelen bara för att det ska vara blockkant. Ja, det här ser fan bli kul. Mm. Effektmässigt finns ju egentligen ingenting att hämta med ett sånt här som vi ett sånt här insug mot ett sånt som sitter på här till exempel. Men fan vad det kommer att se coolt ut i Sturebergsbilen. Effektkurvan lär ju bli annorlunda. Ja, plus att det ser coolt ut. Mm, ja, det är främt. Det är det allra viktigaste. Det är det vi strävar efter här idag, att det ska se coolt ut. Ja, coolt och främt. Ja, så går det att låsa fast den här på något sätt så den... Nej. Nej. Jo, om du tar hämta den. Ja, men vi ser att det är en millimeter där så synas på den. Vi behöver inte ha den rakt längre. Vi har ju ett ställe att mäta på ju. Ja, men vi har vattenpass med. Ja, men motorn behöver ju inte vara rak. Mäter du där så är han ju alltid det måttet så det spelar ingen roll. Ja, det är ju helt rätt. Nu behöver vi fundera på lite hur fan vi ska göra resterande steg. Annars kommer den här videon bli 2 timmar lång. du ser redan 2 timmar lång. Vi upptäckte ju en grej här, att det var väldigt bra passform på motorn. Vi kommer behöva tvinga på det här om vi ska dit. Så den behöver ju filas jättemycket där. Så du får ju rita på vilken sida vi ska slipa lite. Volvo har gjutit snett. Mm. Så den här bultmönstret behöver vi se över. Tar vi på oss skyddsglasögonen. Så, nu la jag precis på telefonen och pratade med min gamla kompis Elon. Och han hjälpte oss att räkna ut här nu att om vi ska kunna ha fjäderbenstag
och i en Volvo 240 så behöver det sitta typ 45 så ungefär. 45-50 ungefär. Och men då får vi ett nytt problem. Det kommer en bromsarvo här. Ja, då kommer det inte få plats för bromsarvon. Så då tänker vi att vi ska korta av plenumet så här. Så mycket vi kan in till den här pinnen. Och sen vinkla ner det. Och det blir ju 25. Låter det som en bra idé. Vi kör på det. Ja. Vem vill såga? Jag ritar. Jag sågar inte. Ja, då får jag såga. Ja, så blir kul att se hur fin den här linjen blir efter jag sågat den med sticksågen. Du förstörde ju min linje. Det blir fylla med mycket svets. Ja, det kommer gå åt. Sen kan vi ju passa på att svetsa i den här dubbelplåten och den här. Sen får vi inte glömma att fila här lite sen. Nej, den kanten vill vi inte heller ha i här. Jag kan rita den så har Johan något att slipa efter sen. Ja, eller vad fan du kallar fila fram där Johan. Ja, ta den nu. Ja, men jag börjar. Ni kan åka hem så länge. Nej, det är ute mot imorgon. Det gick faktiskt över förväntan bra. Går det med linjen? Den ju. Ja. Det går åt rätt mycket trås här ändå. Vad tror du Johan? Ja, jag tänkte vi tejpar väl det här ordentligt sen. Ja. Gissar jag. Kurva! Nu får vi se. Vad du? Ja, det blir fan bra. Ja, det blir det. Nöjd? Ja, bara på måttet. Bättre än förväntat. Ja. Så. Vi hittar den här. Nu blev det ännu mindre. Ja, men sen så ska den så med nu. Så. Ja, men det här kommer bli skitbra. Så lägger vi världens fint. Hur mycket så ska den sen då? Så mycket som möjligt. Ja, du ska den. Så ja. Ja, varför inte? Så skulle man ju faktiskt kunna göra. Ja, och 4-tums rör så. Ja. Dela på mitten. Extra rad med spridare här med. Ja. Och ett skägg här nere. Ja, nu är det ingen återvändo. Nej. Nu kör vi. Så, nu har vi kommit så här långt. Så nu blir det ju så här vid. Och det är så vi filar där. Ja, det filar Johan. Här. Det här löser vi. Jag tror faktiskt det blir jävligt bra. Det blir väldigt bra vinkel in emot den. Här ja. Det blir nästan bättre nu. Och sen ska det ju bara ner lite så. 2 centimeter. Ja. Så är vi ju hemma i hamn. Ja, det blir bättre än original. Ja. Det blir ju trimmat. Ja. Hur gör vi? Sticksåger den här eller? Jag ska kolla om vi har något fint här. Tändat blad. Kör nu Johan. Det var inte mycket på honom. Nej. Så ett steg närmare. Det som står på tur för att modda det här insuget till 240 här nu där. Den här fliken här. Den vill vi definitivt inte ha i här. Och så ska vi försöka svetsa i den här dubbelvita plåten. Det är nästa steg. Och Barno ska klippa till en ifyllnad spejt här nu. Ja. Ja, det är ditt jobb. Okay. Du står ju bara på telefon hela tiden. Ja, men det är jag har ju telefonväxel idag om du visste det.
nu har vi gjort en plåt här i grövre material som har det här 2 cm utsticket på som vi vill ha. Och så har vi även borrat hål i den och gjort rent här så att vi kan fästa den i runt om här. Så får vi helt enkelt bara se hur det här går. Jag har inte en jävla ordning heller. Och den ska stå där. Och så kan vi väl prova på typ 60 ampere. Det blir bra. Ja. Så ska bara få prova pelartygsvetsen. Och förstör inte min fina wolfram nu, det bara någon. Jag har fått jobba länge för att den ska se ut så. Jag har tagit 2 bärs. Kan inte lova något. Det är sån. Ja, det är fasen inte lätt. Nej. Det är verkligen inte lätt. Man kan göra ett sånt här hål och så bara, det går jättebra. Och sen nästa så bara smälter det inte ihop. Ja, kör hårt, jag tar en bärs så länge. Ja, gör det. Kommer det att hålla laddtryck nu? Det kommer det göra. Fint Johan, va? Ja, det blir fint. Det är ju så kineserna kan... Det är kinesernas hövding här. Ja. Ja, snart så är vi klara med den här biten. Ska vi göra sen då? Då ska den biten på den biten. Den biten på denna biten. Ja. Vad gör du? Vad gör du då? Nej, jag kollar längden på pinnarna. Ja, hur lång är de då? Den är från ände till ände. Det är faktiskt denna med. Första gången jag doppade wolframen på hela den här. Ja. Jag tror den klarar sig en sväng till. Det är bara att mata på. Vad var det du sa att insuget skulle likna? Frankensteins insug. Frankensteins. Och det tycker jag har lyckats väl med. Ja. Det är ju nästan för... Det är nästan för bra. Ja, nästan för bra för det där. Men det är kul att få svetsa lite. Ja, annars blir man aldrig bäst, om man säger. God morgon! Nu är det en ny dag och barn och Johan åt hem. Tack så jättemycket boys för allt kul vi hade igår. Jag har suttit här lite på morgonen och fyllt i lite svetsar som har varit dåliga. Och framförallt inne. Invändigt här har försökt svetsa så mycket det går. Över de här varma som tusan. De här förstärkningspinnarna har jag lagt i. Rätt mycket mer svets på. Försökt svetsa invändigt här lite. Det blir väldigt mycket plåt som ligger om vartannat. Och ja, det börjar likna någonting. Är den ful? Ja, kommer den ge mer effekt än ett original F-insug? Förmodligen inte, men den ser ball ut och ja, det ser verkligen ut som någonting Frankenstein skulle ha tillverkat och det var faktiskt lite meningen att det så ser fult och coolt ut. Och jag känner mig rätt så klar med den här delen så det bör väl bli dags att para ihop den här med... den här delen och vi har väldigt mycket gjutskägg i här
och en del arbete att göra på den här delen innan vi ens kan försöka pröra ihop de här båda två. Vi har ju även fått korta av den här en 2 centimeter som ni har sett. Själva premiumet har vi också fått kapa mycket i och ta bort. Så ja, let's get to work. Jag vet inte hur mycket ni kommer se i kameran, men det är väldigt mycket såna här stora gjutskäggsbitar i hela insuget. Så det är så jag filar bort med en sån här roterande fil innan de här bägge svetsas ihop, för då blir det jobbigt. Så, då är det dags att försöka föda ihop de här 2 bitarna. Ja, så här någonting får det bli. Eltejp kan man göra till mycket. Jag kände mig nästan färdig med det här insuget och jag har svetsat och sen så var det en hel del porer kvar, eller det blir porer i. Från den vanliga aluminiumplåten till den gjutna så fick jag bara massor med porer och det blev inte bra. På vissa ställen så blev det jättebra, eller bra gjort för mig i alla fall mot det gjutna, men sen på undersidan här blev också helt okej. Okay. Det smälte liksom ihop och jag fick ihop det lite fint. Men sen så fick jag en del stora porer på ovansidan. Och så har jag försökt slipa och lägga i ny svets. Och det blir bara värre och värre hela tiden. Och jag har mixtrat lite med inställningarna på svetsen. Så ja, så de här. Sen när jag äntligen hade fått till en hyfsad svetsfog här, då såg jag att det var som en fin spricka genom hela svetsfogen. Så här har jag ändå fått ihop det. Här är det ju solid. Men jag har varit och hämtat lite grövre tillsatsmaterial här hos Smen. Så jag kanske kan köra ännu mer värme och så tillsätta den här. Och se, bara som ett experiment, och se om det går få ihop det med den. Sen vet jag inte om man försvagar aluminiumen om man svetsar i den och så slipar man och så svetsar man igen och igen. För det känns som att det bara blir värre och värre för varje gång jag ger mig på det. Men som sagt, detta gjorde vi ju för att det skulle vara kul och att vi skulle få svetsa mycket. Och det har jag fått göra. Så nu har jag fått åka och byta tuben också, så för den tog slut. Nu fick jag dra igång utsuget här också. Men det känns som ett vinnande koncept jag har hittat på här nu i alla fall. På den här gjutna kanten har jag tagit det här nya tillsatsmaterialet och väntat hos Smen. Och så har jag geggat i det. Och däremot fäster det. Och sen så har jag även gjort så uppe på aluminiumplåten. Jag har börjat en bit här. Och så testat en bit här. Och det här verkar funka. Och här ser ni ju hur det liksom har börjat spricka. Men med det här materialet så verkar det fungera jävligt bra. Så ja, vi får se hur det blir när det är klart. Ja, fy fan, det är ju stor hög med svets här nu, men jag ser inga sprickor längre i alla fall.
Så då har jag geggat ihop sista svetsen på det här insuget och ja, fult blev det ju i alla fall. Och jag hoppas det håller ihop och är tätt här nu. Och det var tusan inte lätt att svetsa det här. Jag har fått gegga ihop lager på lager här. Men den här plåten som vi har svetsat i här, eller ja, den var så mycket lättare att svetsa i. Den är fortfarande väldigt varm. Ja, men öva en himla massa på svetsa har jag i alla fall fått göra nu. Och så här ser det ut när det sitter på en motor. Vi har fått till höjden i alla fall så att den går hård i en 240. Och vi har även lyckats med bedriften att få plats med en bromsarvo här. När vi kapar av och flyttade fram hela den här delen. En härlig buckla där har jag fått också. Och nu hoppas vi bara på att det här fungerar med. Det som återstår att göra nu på det här sjukt fula plenumet är ju att vi ska ha dit en vakuumutgång. Och så ska vi ha det till mappsensorn. Och så ska vi ha dit en lufttempgivare, tänkte jag också, satt i insuget här. Och även den här flänsen ska antingen bytas eller byggas om till ett annat spjällhus. Och jag vet inte riktigt vilket spjällhus jag ska använda mig utav ännu. Jag har ett liggande till en 960 som är lite större. Men jag funderar på att kolla med Dan om det går att ha elgas till Megasquirt. I så fall så kanske det får bli en sån för att helt enkelt få prova på något nytt. Och tills vidare så får ni vara rädda om varandra och så syns vi i nästa avsnitt igen. Ha det gött! Långt in i skogarna, någonstans i Haboland.